Ja, men hej och varmt välkomna tillbaka till O-ringen TV. Äntligen igång igen. Och nu tror vi väl ändå på tredje gången gilt att vi ska lyckas få igång det här, eller hur? Ja, jag tror hårt på tredje gången gilt. Vi tänkte att nu under mars så kommer vi köra lite tema kompass. Så vi ska kika lite på lite kompassövningar och så som vi ska tipsa om. Och idag så ska vi titta på 2 stycken sträckor där vi håller i kompassen. Exakt, man kanske tänker Lunsen, mycket detaljer, man behöver inte så mycket kompass för man kan läsa på så mycket. Men jag säger kompassen är ett jättebra stöd och man kan ha stor fördel av det om man använder den på rätt sätt. Den är superviktig. Men vad säger du, ska vi dra iväg eller? Ja, lite småkyligt här. Ja. Dra lite grann i blåsten. Ja. Kör vi! Det gör vi. Yes, nu har vi tagit oss ut till startpunkten här på den första sträckan och berätta lite om den här sträckan. Vad är det vi ska kika på? Ja, det vi ska kika på nu det är att träna på kompassriktning. Det är ju en klassiker i orientering och hålla koll på kompassen, det säger man ju alltid. Men vad betyder det egentligen? Och jag tycker inte man behöver gå ifrån det här att man ska ha några hållpunkter på varje sträcka. Det är ju liksom nyckeln, det har vi snackat om förut. Men kompassen är ju ett sånt himla bra stöd och egentligen är det ju enkelt. Alltså, pekar det hitåt så är det ju hitåt och du ser ju att det är där. Så varför gör man fel egentligen, brukar jag tänka. Men det är ju för att det finns lite saker som kan hända på en sträcka. Det ligger saker i vägen eller man tycker det ser lite finare ut där och springer i den riktningen och så. Man springer inte alltid 100% rakt på sträckan. Nej, exakt. Men kan man liksom minimera det där till att veta att jag hamnar i alla fall i den här sektorn alltid. Det kanske är 5-10% fel. Och är man liksom trygg i att det fixar jag. Då kan man ju ofta se det som man letar efter sin hållpunkt. Så minimerar man den zonen, då ligger man bra till. Just det. Så vi springer iväg och vi ska kika på de här hållpunkterna och kika lite hur långt den där zonen... Ja, jag ska se om jag kan sätta min zon där, där jag vill ha den. Ja, plus minus. Plus minus. 5-10%? Ja, något sånt. 5 skulle jag vilja ligga på. Man vill ju inte gå 10% fel. Nej, det är lite för mycket. Det är lite för mycket. Ja, man har ju svaret här. Oavsett om man ser den där. Ja, det blir ju större risk också ju längre ifrån man kommer. Ja, men det är ingen bra idé att välja hållpunkter som ligger 300-400 meter bort. Utan den tiden måste man ju också ta sig att se var är de viktiga hållpunkterna på den här sträckan. Och det kan kännas lite jobbigt att hålla på och dela upp och stycka upp sträckan sådär, men det tror jag är värt. Bra investering. Ja, precis. Känner du dig redo? Jag är redo. Då säger jag bara pip, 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 pip. Ja, då kommer en viktig del att få den rätta utgångsriktningen. Det gäller att kolla in den svarta pilen här på kompassen och upp med blicken. Det här är ganska, vad ska man säga, en ridå, så att jag ser ju inte så långt här. Men samtidigt har jag en kort sträcka, det är inte så långt till hållpunkten. Och det var faktiskt inte svårare än så här. Här är mitt i prick. Här har vi stenarna. Stenarna? Det känns väldigt kort alltså. Ja. Det var bra. Det är så man vill ha det. Men det är ju lite skymt här, eller hur? Jo, det var ju först när det var 10 meter kvar som man såg dem, men samtidigt så var sträckan så himla kort så att jag hade fått springa ganska rejält snett för att inte se dem här. Ja, just det. Sen kan man ju som sagt inte välja precis varenda hållpunkt på en sträcka. Ja. Men här har jag 2 hållpunkter fram till slutdestinationen så att säga, så att tycker jag ändå det var rimligt. Ja. Ännu kortare till nästa. Ja. Så det här ska ju inte kunna gå fel. Nej, med den taktiken. Precis. Men jag var ändå noggrann. Det gäller ju att orka kolla på kompassen. För precis när jag drog iväg där är det så här, men det är ganska bökigt och det är lite ris på marken och sådär. Och så, men jag vill bara köra. Är det ju lätt att tänka. Och då kanske man hamnar i ett stråk som är lite lättare att springa i, men det är inte rätt riktning. För här är det också, det är speciellt när det är som här, när det blir lite så här bushigt och lätt att, det är lätt att väja för saker. Det är väldigt svårt att hålla riktning. Alltså jag var ju mer sugen på att ligga lite högre där, för där var det ju som ett fint stråk. Men nu tänkte jag, nu kör jag på kompassen. Jag har bestämt det. Så det tror jag är ett av de vanligaste felen faktiskt. Att man glider iväg och tar en bekväm väg, bekvämt stråk då istället.
Jaha, ska vi fortsätta? Ja, vi fortsätter. Vad tror du? Nästa hållpunkt. Nästa hållpunkt, gula höjden. Och här kollar jag direkt så här i inledningen. Det kändes nästan lite onödigt, men nu har jag liksom kollat 2 gånger på kort tid och då känner jag mig ganska säker på att jag faktiskt har en bra riktning. Här var lite drygt. Det får man ta. Så över ett träd här. Och här ser vi den gula höjden. Vi är uppe på den nu. Ja. Skönt. Undrar om det är rätt det här. Öppna upp lite. Det är inte nästa gula höjd. Så det här ska ju inte kunna gå fel. Jag som skröt med att det var så lätt. Ja, precis. Ja, det var här är det gulhöjden. Ja, Så här blev det ju. det är den där. Så det var ju inte mycket fel, men Nej. det var ju ändå ganska många grader fel. Här har vi den. Okej, vad hände här då? Nej, det gjorde ju bort med här lite grann. Alltså. Det är ju inte, den ligger ju liksom, ja, hur många meter kan det vara? 30 meter, men jag kom ju upp på den där höjden och trodde det här är rätt. Ja, ja. Och eftersom det var så kort sträcka, så snett ska man inte behöva springa. Så. Nej. Det var ganska många grader fel Ja, precis. för att komma så snett på en sån kort sträcka. Så det var för dåligt. Men vad var det som gjorde att det gick snett då? Ska vi köra om från stenarna och se vad vi gjorde? Ja, men det skulle man kunna göra. Jag tror det var liksom precis i början så det blev för mycket vänster. Ja. Men backa då. Ja, backa. Okej, back on track. Back on track. Det kan ju ha varit att liksom en sån slarvig sak att jag faktiskt inte, återigen då, som jag sa tidigare, kollade riktigt på pilen. Just det. Det känns som jag gick lite så. Och jag borde ha gått där. Man ser ju, jag vet inte om det syns på kameran, men man ser ju att det är ett fint stråk där. Det var där jag sprang. Ja, det var där du sprang, ja, precis. Ja. Sen har jag en jättefin höjd här uppe, men den ska jag inte upp på. Nej, precis. Men jag borde ha legat lite mer högre. Ja. Jag kör igen då. Ja, gör det. Så kollar jag på kompassen och följer pilen, precis som jag sa förra gången, men det är faktiskt här jag borde ligga. Ja, jag kommer upp på fel sida av den där lilla sänkan. Är det någon som har varit? Är det någon som har varit det? Nej, sådana där slarviga grejer bättre. får man inte göra. Sen kanske jag hade fixat det liksom resten av sträckan, för jag har sett att nu ligger jag inte, det stämmer inte riktigt på kartan, för man får ju börja kika på det då, men det tar ju tid. Ja, precis. Men det här känner jag igen, för alltså speciellt i Lunsen så kan det vara såna här, det kan vara ganska lurigt för att det man har ibland såna här skogsridåer liksom mellan höjderna. Och det är jäkligt lätt att man bara glider iväg. Ja, men jag tänkte ju första gången jag sprang också, men det är ju en gul höjd, så jag tittar efter en gul höjd. Ja, precis. Och det öppnar ju upp sig lite grann på den där höjden, även om den var vit på kartan. Alltså, så var det den som jag kände, det här är rätt. Men sen när jag kommer upp och kollar på kartan, mosse på båda sidorna, det här är inte rätt liksom. Just det. Då gäller det ju att man saktar ner, kollar vad är det som händer och sen så försöka liksom styra upp det därifrån då. Ja, hade jag liksom sprungit sträckan i ett svep, då hade det hade ändå blivit en varningssignal där. Ja. Det är ju tricket. Det är därför man vill ha de här hållpunkterna, för då hade jag ändå vetat, hade jag behållit lugnet så hade jag ju fattat att nu måste jag tänka till en gång extra, så hade jag troligen löst det, men jag löste det inte jättesnabbt. Nej, just det. Nej, det var lite lurigt. Ja. Men det känns som att det blev lite ställda där. Ja, det är lite ställd. Måste ta revansch här på sista. Ja, revansch på sista nu då. Ja. In till kontrollen. In till kontrollen. Då rullar vi på. Så återigen, en koll på kartan och kompassen och riktningen. Och så tar jag en till. Och sen blicken långt fram. Nu har jag ett ganska bra stråk att springa i, så här fick jag lite bonus då på att slippa ta något tufft terräng för att hitta rätt riktning. Nu ser jag faktiskt kontrollen här. Det var ju en jättestor punkthöjd, men här är den i alla fall. Där. Snyggt. Det gick ju bättre. Ja, mycket bättre. Och nu kändes det sådär, hur skulle jag kunna missa nu? Ja. Så jag hade kunnat sprungit och hamnat där borta
eller där borta, hade jag bara kollat upp hade jag ändå sett kontrollen. Men det var ju för att det var lite mer öppet och sen sitter det en kontrollskärm här också. Ja, precis. Så att jag håller med om det jag sa innan. Det här är inte så svårt att springa efter kompassen om man bara gör det man ska. Men det är väl det som är lite kul också, att det kan hända ganska mycket på vägen fram. Yes, det var första sträckan och vi har tagit oss till andra startpunkten här. Janne, om man vill ut och träna kompass, vad har vi för tips att ge om vad ska man köra för pass då? Men jag tror mycket handlar om att veta vilken nivå man har. Alltså att följa upp efteråt och se, så här ofta ligger jag nära strecket och tillräckligt nära strecket. Så det handlar helt enkelt om att lägga kompasssträckor, kanske 10 stycken. Titta efteråt, hur långt ifrån var jag? Sätter man alla på någon slags guldnivå, typ mindre än 20 meter ifrån hållpunkten som man ska ha, eller kontrollen. Ja, men då kan du ta med dig det till tävling och veta att jag är bra på kompass. Fixar man inte det riktigt, ja, men då kanske man måste hitta lite annan taktik. Orientera mer på detaljer eller helt enkelt träna mer på kompass. Ja, just det. Lägg en bana med x antal kontroller. Man ska ha några hållpunkter. Ja, viktigt med hållpunkterna. Det är ändå utgångspunkter. För det funkar inte att säga att nu kör jag kompass och så är det 1 kilometer till nästa. Då måste man vara riktigt vass på om man ska träffa rätt. Liksom. Då ska man ligga. Så hållpunkter är viktigt. Sen när man är ute, stanna vid de här hållpunkterna och titta vart är jag någonstans. Och sen så mäta hur många meter är man fel. Så när man kommer hem sen, plocka upp linjalen, mäta ut hur många meter fel var man. Så helst ska man då ligga inom 1-20 meter. Ja, inom 20 meter. Är ju... Inom 20 meter. Ja, då ser man ju kontrollen. Ja, utgår jag ifrån. Just det. Ja, precis. 20-50. Ja, 20-50, då är det gul zon. Då börjar det bli lite läskigt. Alltså. Ja, precis. Då måste man börja tänka lite vart man är på väg någonstans. Det handlar inte bara om att man kommer ju ha en karta med massor av detaljer. Men det här är ju stödet som kan göra att man får betydligt större liksom, snabbhet. Nej, men och det viktiga är väl också att man verkligen går ut och tänker på att använda kompassen. Fokusera på att använda kompassen, det är det viktiga liksom. Ja. Precis. När man gör de här avstegen, när man väl håller på och jobbar med kompassriktning, våga svänga tillbaka. För det är det vanligaste stället där man springer runt i träd och sen orkar man liksom inte komma in i det. Och då tror man att man går kompassriktning då och släpper kartan lite, men då blir det kontraproduktivt. Liksom. Ja, precis. Exakt. Ja, men nu har vi en ny sträcka på G. Jajamän. Och vad gäller då? Ja, men det gäller ju alltid samma sak. Hållpunkter och sen kompass. I alla fall idag då. Men... Så är det tänkt. Det här är lite längre sträcka så att förra gången var det ganska korta hållpunkter. Nu blir det lite längre mellan mina hållpunkter som jag har kollat in här. Så då blir det ju desto viktigare att sätta riktningen. Just det. Längre tid som vi måste fokusera på kompassen och men vara noggranna. Ja, precis. Och jag vidhåller då att det är egentligen inte så svårt. Alltså kolla på kompassen, passa kartan. Dit ska jag. Yes, bra. Men då kickar vi igång den här sträckan också. Det gör vi. Klara, färdiga, kör! Tack! Ja, då var vi igång från starten. Jag har kollat in den här höjden med en brant som min första hållpunkt. Och kolla på kompassen nu för första gången. Och ska man ha vägt några kilo mindre kanske. Kollar upp med blicken här så jag ser den här stora höjden vill jag kolla nu. Det är min första hållpunkt. Ut i mossen, här kan man ha fått lite dålig riktning så därför väljer jag att kolla kompassen igen. Och så räknar jag med att jag har min första hållpunkt här. Höjden, branten. Där har vi branten, check. Och min nästa nu, det är helt enkelt den här stora mossen som viker in här. Jag vill ha avslutningen på den. Jag har inte kollat på kartan och kompassen på ett tag. Ta mig lite tid till det. Riktningen klar. Blicken upp. Och nu har jag en idé om vart jag vill springa. Men kollar ändå en gång till nu. Nu ska jag säga att jag känner mig ganska säker på att träffa den här. Ser att jag får inte riktigt spetsen på den här, men jag vet ju att det är mossen. Så check på den.
Nu viker jag av från min kompasskurs lite. Därför att jag ville ha fast mark. Sen vill jag ha punkthöjden och branten som någon form av sista säkra här. Kompass igen. Det var något som jag snubblade på. Och jag har den här. Punkthöjd brant. Check igen. Och då behöver jag ta en sista koll på kompassen. Viker lätt vänster. Och ser jag punkthöjden där. Och då vet jag att jag har en bra riktning. Och nu kör jag mycket på riktning bara. Kollar blicken upp. Ser att jag vill följa den här höjden ut. Och räknar med att kontrollen ska sitta här nu. Det gör den. Snyggt! Det var jobbigt ju. Ja. Man sjunker liksom ner en sån här bit när det är så här frostigt. Ja, det var härligt i mossan också. Ja, det slipper man i sommar. Ja, precis. Det blir ännu mer njutbart. Ja, hur gick det då? Ja, men bra tycker jag. Det var egentligen en grej som jag störde mig lite på där. Och det, första hållpunkten perfekt. Andra, det var ju den lättaste, stora mossen bara. Ja. Jag la ju mycket tid på kompassen 2-3 gånger. Ja. Kom lite längre till vänster ändå än vad jag hade trott. Ja. Jag vet faktiskt inte riktigt varför, men det som var bra var att jag var ju förberedd på att jag skulle se mossen. Ja. Så det var bara att vika lite höger när jag faktiskt hade tappat lite i riktning och glidit iväg vänster. Just det. Sen fick jag den sista hållpunkten, branten, punkthöjden. Perfekt där egentligen, så då kände jag att den här tar jag. Ja. 3 hållpunkter. Hur långt kan det ha varit mellan varje? Mellan 100 och 200 meter på alla. Tycker jag är ganska lagom. Det satt bättre än första. Ja, det var bra. Jag kände att jag måste skärpa mig lite. Ja, precis. All right, det var de 2 sträckorna det. Det var de 2. Ja, nöjd med dagen? Halvnöjd då. Jag gjorde en onödig miss på första där. Ja. Det är inte kört för att man hamnar lite off på vägen. Liksom. Det som var viktigt för mig där, det är att veta, ligga till höger eller till vänster. Ja. För jag måste ju ändå fortsätta på sträckan och ta min nästa hållpunkt. Men det är inte perfekt. Nej. Hur vet man om det är vänster eller höger då? Ja, alltså där, nu i efterhand så här kan jag säga att jag visste ju att jag var, om man hade fått välja på vänster och höger, då hade jag ju tagit vänster. Ja. Men ja, det är någon känsla. Har jag vikt vänster vid något specifikt tillfälle eller... Ja. Men jag var inte man försöker tänka tillbaka lite och se vad man kommer ihåg, att vilka svängar man har tagit liksom och så. Precis. Det är det hela det hållpunktstänket går ut på. Att man delar in det kortare. Blir det inte rätt, då måste man veta vad man var ganska nyligen. Ja. Det är ju hela poängen. Ja, men om vi ska sammanfatta det här lite då, vad är det för tips man ska ta med sig från dagens avsnitt? Ja, men först är det ju vanliga då. Dela in sträckan i olika delar med hållpunkter. Just det. Och det får inte vara för långt emellan. 200, 150, max 200 meter skulle jag säga. Ja. Och sen ta reda på hur bra det är på att gå kompass. Ja. Och det gör man bäst genom att följa upp det efter man har tränat. Just det. Ta ett par kontroller och ser hur långt ifrån är max längden från kontrollen. Då vill man helst inte vara längre bort än 20 meter. Ja, då ligger man bra till. Och sen så är nästa zon då upp till 50 meter ungefär. Då är man i farozonen och sen så över det så då kommer man antagligen missa. Eller då kommer man bomma. Ja. Eller man får i alla fall ta sig en rejäl vad ska man säga? Man får ta ett omtag då för att liksom komma in till nästa hållpunkt igen och veta att okej, nu är jag till vänster, men man är ju i riskzonen som du säger. Och om vi bara ska räkna upp vanliga fel man gör med kompass, vad är det då för någonting? Ja, men jag tror de 2 vanligaste felen är nog nummer 1 att du springer någonstans där det känns skönare. Det är finare stråk och en fin höjd eller någonting sånt. Nummer 2 är att man väjer för ett specifikt hinder och springer till höger om ett nedfallet träd eller någonting. Och det vet man ju om, men ofta upplever jag själv i alla fall att det är svårt att kompensera tillbaka tillräckligt mycket och sen också komma in i rätt riktning igen. Så där behöver man verkligen ta både 1 och 2 kollar på kompassen. Ja, så om man behöver väja eller om man vill väja, då måste man verkligen vara aktiv och jobba för att komma tillbaks i riktningen igen sen. Exakt. Ja, men vad bra. Kul att ha dig med igen, Janne, och kul att vi äntligen är igång igen. Vi kommer köra nu
Det blir ett avsnitt nästa vecka och sen så kör vi paus en vecka efter det. Så det blir 2 avsnitt, en veckas paus och så kör vi på så ett tag nu framöver i alla fall. Så ser vi fram emot att äntligen få köra O-ringen nu i sommar. Hoppas att ni också är taggade på det. Om ni tyckte att det var kul att hänga med oss och lära er lite om kompass får ni jättegärna trycka en tumme upp och följa kanalen om ni inte redan gör det. Ni kan också klicka på den här lilla klockikonen så får ni en liten notifikation när vi släpper ett nytt avsnitt. Annars så får jag bara önska er en jättetrevlig träningsvecka till nästa gång, så ses vi då. Ha det bra. Hej då!